backa in till honom. Ja, håll nu kameran i vägen igen. Jaha. En jävla kamera i backspegeln. Så. Morgon! Nu är ännu en dag med jakt. Nu blir det dag två. Ska vi har inte med oss någonting nu va? Ja, vi håller med oss det vi behöver. Alltså vi behöver inte ha med oss det här. Och kom till Grekland, inte en spänn hade han med sig för kyrkbåten, så var det bara tjusaxär. Jag gör ett litet upprop här så jag har fått med alla här. Alexander? Carl? Ja. Ingen blir utanför. Ja, då ska vi köra över och under bergen. Och Christer går uppe på berget. Och Alexander går nere för berget. Utifrån och fram mot skolan. Och avskjutningen är ju, ja, det är samma som igår kan vi säga. Vi kör gris idag med. Det har vi bestämt. Så nej, det är fredat mellan 5 och 8 taggar och alla kalvar skjuter vi. Och en älg per ekipage. Ja. Men så det är bara att du tar av varje kort. Så. Vad är det? 47. 45, 47 kan åka med mig. Får jag vara med dig idag? Kan du åka med mig så jag satt 45. Ja, så vi har Christer med honom. I mösen. Ja, Christer. Ja, så vi ser hund. Ja. Nu är det det har du gjort innan, då har det ändrat sig nu. Jörgen, har du varit på fördelten av ytan? Ja, jag har varit lite. Det blir långt att göra. Ladda bussar sig. Det är det fan. Ja. Ja, nu åker vi iväg ut på pass. Ja, min radio! Vad är mackan? Ja, ska han gå? Den går ner på vägen. Han ska gå ifrån vårat. Och så han ska gå mot vårat och så sticker han. Han vet ju han ska gå, men han lägger nu. Han är till sjön. Jajamän. Han är så med dig att och Engström tar det. Jajamän. Ja, köp med på vägen. Jag sticker hem så kommer jag så fort jag kan. Vi visar upp han först då. Fuktigt! Ja, tack så mycket! Så. Nu åker Jocke. Jocke ska ju bort till 50-60 meter, så ska han upp och vara på andra sidan dungen. Och jag ska gå upp dit och så in i skogen så vara på andra sidan där. Vi kommer sätta x antal 100 meter från varandra. Spännande. Som
här dagen. Jag tror det kommer bli en perfekt dag. Nu idag trodde de att det skulle bli riktigt sånt där superpass eller superdrag med hundarna som kommer gå. Där nerifrån ska de dra dem hela vägen upp förbi och så upp igenom. Så ett bra släpp, säger de. Får hålla tummarna. Se om en liten stund bara solen kommer. Nu är hunden 800-900 meter längre upp här. Jag har inte fått upp någonting än. Jag hör inga hundar eller. Jag kan se på dimman som går nu. Att vinden går däråt. Och det är bra. Hundarna sprungit upp mot vägen och så upp igenom, så nu ska de hämta den igen och så ska de sätta iväg den på drev igen. Och Alexandersson vet jag inte var den är. Jag har inte hört någonting än. Jag har släppt på Kristersund längst bort nu i änden igen. Och Alexandersund ska bara vara några hundra meter då. 500-600 meter här uppe. Och sen ska de ju gå förbi här och så bortåt. Det verkar som att Alexandersund är borta någonstans. Men jag kan inte höra om han har fått upp eller inte. Kristersson, han gick ju ner ifrån början igen och skulle börja släppa, men då
så en het och två kid där nere. Ja, det skiter med mig. Ja. Jag ska runda ner så. Och så tillbaka och måste sända oss ut där Marcus hade älgen där. Ja. Vad var det som var där nere då? Ja. Vad var det som var där nere? Ja, han hade ju en han sitter nere måste där borta. Ja. Jag måste bara... Hunden har lite bättre styrka än andra så att... Ja. Det går lite fort. Jag sköter mig nära för 2 år sedan att viga. Ja, jättefint här. Det är skitfint. Så bäckan sitter ju i ton 45, så de ska trycka upp han så att vi får igång älgen igen. Uppfattat här från Karl. Nu säger de att vi ska avbryta. Jag har bara sett 3 stycken rådjur. Jag har hört en gren knäckas där borta. Det är väl typ det. Och så ett par miljoner fåglar. Så nu avbryter vi och så går vi till bilarna och så ska vi åka till Slakterbo. Ja, det var drygt faktiskt. Sitta de sista timmarna här innan de avbröt. Det mesta var ju liksom däråt som det hände. Jag satt ju som sagt på det tornet. Hade detta hygget här. Hade kunnat bli jättebra. Men de var bara inte här. Och de fick inte upp någonting där borta heller. Tydligen skulle det finnas älg, men... Men jag har ju fått en god motion idag än så länge. Och det har ju varit gött i skogen. Solen har ju legat på. Så jag är jättenöjd. Men det var länge sedan man hade sån... Så ont i röva. På en och samma stund. Nu är det bara att... Vandra ner den 600-700 meter till bilen och så... Åka tillbaka. Får vi se om vi avslutar eller om vi går på något nytt. Ja, nu är vi tillbaka. Slakterboa. Får vi dricka lite kaffe? Ska vi ut någon mer eller? Jag vet inte det. Det var nästan tveksamt. Ja, det är nog det va? Nej. Jag kan inte avgöra det här. Ja, men vad tror du inte du hade chansen? Ja, det är... Ett skott som aldrig låtsas behövs aldrig ångras. Ja, precis. Och så gick den in där i kanten. Och då hade jag en lucka, men jag, det är ju 80 meter dit bort. Mm. Och så en lucka till mig. Mm. Ja. Det ska man ta osäker på vad det var. Älg var det, men... Vad är det chans? Jag har klappt så många innan, så kanske inte... Ja, nu ska vi avsluta. Blir ingen mer jakt för idag. De såg ju som sagt någon... De såg någon ko eller... Och den som sprang ut utanför jaktgränsen. Det var nog, vad jag förstod, en tjur på hundföraren. Så
Så denna gången blir det ingen jakt, men det är ingen som vet. Vi kanske går ut och jagar lite småvilt med Marcus. Prata lite med han. Det kan ju alltid vara trevligt. Nu ska vi se. Fan, hade inte kärningen skickat någon meddelande? Fan, vad jag såg dig då? Vad vill du då? Låsa laggorn. Ja, skit i det. Ja, det blir inga älg denna gången. Nej, men var jävligt nära. Ja, men nära skjuter ingen hare. Nej, men jag släppte ju, för jag visste inte om det var. Nej. Det finns ingen anledning att skjuta. Skit i det. Ja, ja. Tysta är de i alla fall när de kommer. Ja. Nu behöver den inte köra ner sig i alla fall. Nej, nej, nej. Vad är det som plingar? Det är den här jävla backen så. Aha. Backa, vet du. Och kolla i. Ja, ja, dagen var bra förutom mot röva. Ja, det är kallt. Kallt? Ja, men titta, när titta, titta. Eller? Står det där nu? Längst ner i kanten. Det ser inte jag här. Ingen glasingen. Nej. Nu får du. Det är en älg som står längst ner. Det måste jag ha. Vad ska vi göra åt det nu bra? Nej, det går inte göra någonting åt det. Nej, det kanske inte var. Nej. Det kanske är jävligt fan. Det kanske sover syr. Ja, skit i det. Ja. Den där dagen är förbi. Tim Björn, vet du. Tim Björn, ja. Oh, ja, men det blev, vi var ute i skogen och fick frisk luft. Jajamän, vad fint väder har vi haft. Ja, det har vi haft. Så. Ska du ha dina skor med? Ja, just det. Vad är de? De är här. Hej! Tack så mycket och tack för en god jakt. Nej, tack ska du ha. En värdelös jakt med en god jakt. Ja, men. Ja, hej. Du sa bra jobbar. Ja, gör det. Hej, hej.